I den här uppgiften så ska jag beräkna sannolikheten för de här fyra olika händelserna. Och det jag tänkte börja med, det är att titta på sambandet för sannolikhet. Så sannolikheten för en händelse, det är detsamma som antal gynnsamma utfall dividerat med totala antal utfall. Och i det här första fallet då i A så ska jag titta på sannolikheten att få en spade. Så. Och då tittar jag antalet gynnsamma utfall. Hur många spader har jag i en kortlek? Ja, det är 13 stycken. Och totalt sett så har jag 52 stycken kort. Så sannolikheten att dra en spade är 13/52 delar. I B, spader kung. Så sannolikheten för spader kung. Så, då tittar jag hur många spader kung finns i en kortlek. Ja, det finns bara en. Och totalt så finns det 52 stycken möjliga kort. Så sannolikheten att dra en spader kung är alltså 1/52 delar. Sedan i C så har jag att dra en kung. Så P, en kung. Så. Då tittar jag på hur många gynnsamma utfall har jag. Hur många kungar finns det? Ja, det finns 4 stycken kungar i en kortlek. Av totalt 52 stycken kort. 4/52 delar. Det kan jag förenkla och förkorta till 1/13. Så sannolikheten att dra en kung är alltså 1/13. En kung eller dam då. P, kung eller dam. Då tittar jag hur många kungar finns det. Det finns 4 stycken. Hur många damer finns det? Det finns 4 stycken. Alltså är sannolikheten 8/52 delar. Det här kan jag förenkla till 2 stycken 13 delar.